Hallå! Vad håller du på med? Vill du tjäna 10 000? Vadå, är det någon sexgrej eller? You wish. Nu ska vi sätta 24 karats guldkant på hela din sista färd, Malte. What are you guys celebrating? And he will die in 2 days. Skål! Skål, Malte. Vi måste göra om det här nästa år. Jag kommer inte vara här nästa år. Som att du och jag skulle ha någon flört på dagen, liksom. Herregud, det var ju lite rätt i och för sig. Du jävla, ska vi dansa? Var är han, Tage? Var är Malte? Blir du tar så mycket fantastiska stunder att bjuda på? Han är bara en enda grej. Han kanske har år kvar att leva. Malte! Men Leon, skjut för helvete! Släpp den! Snälla! Snälla! Jag har tagit det här steget nu. Det går inte. Just idag är jag stark. Just idag mår jag bra. Jag förs framåt av kraftiga vindar. Döden kommer. Du behöver inte öppna dörren innan han har knackat på. Förlåt mig. Och jag tror på att Malte betalar. Du kommer inte undan, Malte. Fan, jag vill ha en till sex on the beach. Men jag får ett jävla goda. 2 sug så är de nere. Mm.